Tarik. Jag lovade att jag skulle köra Tarik, eller jag sa att jag skulle köra Tarik på streamen, och jag gör det här för din skull nu, så se och njut av mina otroligt grymma Tarik Plays. Men innan videon börjar, glöm inte att prenumerera och slå på aviseringar så att ni inte missar när vi laddar upp eller går live. Lägg en vård, tack, tack. Kolla denna killen, han kommer få ganks. Jag? Ja, han har ju fått salt en vård då. Ja. I want it in my boom. Can you put it in my boom, mate? Ja, jag är Tarik, men jag spelar ett helt game med Tarik nu så att jag vet exakt hur man ska göra. Va? Kom hit! Noobjumon, kom hit! Men jag kommer väl då? Gå på, Rickard! I choose you! Så, easy. Ja! Yes! Nej! Nej! Han kommer hooka! Hjälp mig! I här! Hjälp! Alltså... Vad händer? Jag går på hon. Fett lite mana just nu. Vad fick du härifrån ens? För jag hade fucking 150 mana. Vad fan ska jag göra? Fake main. Jag tar den här. Tack. Någon vill göra mitt gamet alltså. Och något jag så. Jag fick inte ens en assist. Nej. Två assist till mig. Jag är fett. Ingen skrabb så på djungeln ska få assist här. Jag tror jag backar och köper med en fjärdedels Arden Sensor nu. Jag köper bara den här mana region. Kolla vad jag köpte. Det var verkligen det jag bara skulle köpa. Det gick ju ganska bra ändå. Jag tar den. Förr skulle jag tagit play new meta. Men det är lugnt. Kan hända att man stiger om och slår. Men nej. Jag skulle bara ta den. Man ska inte vara snäll och ge folk. Jag har inte så mycket tidigare. Ska du inte köra kläd? Jo, absolut. I have embraced the fact. Snyggt! Va? Snyggt! Va? Snyggt! Nu lämnar du på. Åh, vad snyggt. Kate, din mechanik. Ja, verkligen. Åh! Spräng! Varför kör inte du kläd för? Jag tror du skulle se kläd support. Ja, men jag har kläd support, just det. Men jag glömde det. Jag tar den nästa game då. Här kommer jag på AK. Vårda precis. Ja, och jag ult och flash och allting. Nej. Kom, jag healar. Kom, jag healar. Ja då. Nice. Kan inte alla flasha bara? Det är lugnt, jag kan göra det. Alla kan flasha. Jag vill också flasha. Nej, jag kan inte. Du är ju värsta Tarik-proffs och det bästa med det är att jag till och med... Nej, jag är ju dött. Alltså... The pressure's untup, alltså. Så hade du blivit hookad där så här... Oh, wow, fortsätt! Ja, kom igen då! Tawago, hallå? Ja, eller hur? Vad fan var det där? Shit. Kommer. Två sekunder på ulten. Alltså, det är bra att vår djungel inte kom bort. Graves, camping, top. Just hide under... Tawom! Ofta jag klarar mig! What? Hello? Hallå? Hej då! Okej, jag kommer. Bye. Kommer du vidare nu? Ja. Jag vill inte! Jag trodde på dig! Vad springer åt andra hållet för? Du springer alltid ifrån mig och tornet. Jag blir så arg! Nu är Arden, så nu kan du inte dö mer. Eller jo, det kan du. Du kommer, men... Tack! Det laggar precis. Oh! Hello? Jag kommer! Jag vill inte! Jag vill. Jag drar. Learn to dodge, skrubb! Hallå! Clean up, du dör väl inte? Ja, dör ni. Malphite, kom och mid. Skills. Ja. Kom igen då! Isabella kanske kommer. Hjälp oss!
Jävla scrub. Står en Talon här redo? Nej. Nej, det är inte han som snackar då. Nej, jag bara skoj. Hello? Hello? Såg du den där eller? Alltså, Azir spittpush upp eller? Ja. De bara nej, nej, de kommer inte pusha. Kör på. Kör, kör, kör. Åh, oh, kanske. Nej. Nej! Precis. Kom igen då, pusha han! Ja. Oj, vilken KOS. Nu går vi in, nu går vi in. Jag har ult, jag har ult. Okay, gå in, nu går vi in. Gå in, gå in. Väg. Vad tar den här bara? Oj, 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 oj. Talon? Kanske inte ska... Ja. Hur är det bra? Men! Aj. Aj. Jag kan inte, jag såg din... Din mask! Gör någonting! Noice! Isabella, snälla! Ah, nej, nej! Ta på den! Jag tar den. Nej! Snyggt! Snyggt! Kom hit! Ta dig själv! Kom hit! Kom inte hit! Men kom hit! Om alla har flash nu så flashar vi in allihopa samtidigt. 3, 2, 1. Rickard, gillar du mormors nybakade kakor? Det är ju de bästa. Just nej, din mormors. Nej, jag kan hoppa till den här. Din mormors kakor är ju faktiskt de bästa. Jag är den bästa. Ja, det är sant. Jag hade ju kunnat vänta lite där, men nu är det så. Nej, det är KS. Nej, jag är... Du tog min kvadra! Du tog min penta! Inte för den som den som den som den som den, men det börjar bli lite tråkigt att alltid carrya varje game. Du ska inte yttra dig! Va? Ja, wild turkey. Åh, nu kommer jag. Nej, hejdå! Jag healar faktiskt. Rickard, du lämnar mig va? Rickard! Shh! Jag ser... Nej, du är dum! Det är jävel, du försökte få mig att dö! Hördördördö! Shit! Nu får du fan skylla dig själv! Hjälp! Hoppas du dör! Nej! Hjälp! Ja, jag kanske ska köpa boots. Det kan ju vara en idé. Det är ingen måste, men... Jadå! Allvarligt! Nej! Ta dig med in. Vissa champions hatar jag så jävla mycket. Till exempel Katarina. Men alltså, kolla på det här skiten. Nej. Kör bara. Jag har ingenting. Kör bara. Var inte rädd nu. Alltså, du behöver inte ha någonting. Autoattacka bara. Håll den på mig, du vänder sig om allting. Jag vill inte. Låt mig vara. Om jag bär hon. Behöver hjälpa till, sorry. Jag bär hon. All me. Sant. Mm-hmm. Jag kommer inte få den. Hello? Ta blitz, jag vill ha bättre sats. Ta han! Stunna han då! Fan vad du är äcklig och låser av han så vid fontänen. Och du vill in i fontänen va? Åh nej du. Ja. S+! Snyggt! Du gjorde fan inget! Va? Värsta jag hört! Du gjorde inget! Du var för jag offrade mig 3 gånger för dig, tog 3 NVNs och... Jag fick 33. Kolla på det där. 3-3-3-3-3-3. Jag dog 7 gånger, tack för dig. Jag tycker vi gör så här. Vi frågar Tarik, som är Tarik Main, i chatten. Tarik, gjorde jag bra ifrån mig eller inte?